onlinekurs Linedance. Idag ska vi lära oss en introduktionsdans som heter Cupid Shuffle. Då kör vi! Så vi börjar med vikten på vänster fot. Vi ska röra oss åt höger och det går i åttakt. I åttakt så går det alltså 1 ihop 2, 3 ihop 4, 5 ihop 6, 7 ihop 8. Och den här lägger vi inte vikt på. Så vi fortsätter åt vänster, samma sak. 1 ihop 2, 3 ihop 4, 5 ihop 6, 7 och så sätter vi inte i vikten. Vi bara nullar lite på 8. Tar vi hälarna framåt, vi tar höger häl ihop, 1, 2, samma med vänster, 3, 4, en gång till med höger, 5, 6 och med vänster, 7, 8. Nu ska vi vända oss ett kvart åt vänster på 8 takter och då ska vi bara trampa lite på plats samtidigt som vi vänder runt. Så alltså på 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vi ska alltså marschera lite. Och där kan man göra man kan göra lite discodans och lite snurr med händerna och lite vad man känner. Vi tar det här hållet också. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 åt vänster. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hälarna höger, vänster, höger, vänster. Trampa runt och trampa runt och trampa runt och trampa runt. Sen är det gången. Kör musik! Fem, sex, sju, introduktionsdansen Cupid Shuffle Linedance. Glöm inte att gå in på vår hemsida för att kolla på fortsättningen av den här kursen och även våra andra onlinekurser som vi har för tillfället. Västpåsportdansklubb.se. Vi ses där!